Lättnad utan plikt, även kallat fridropp, innebär att du får droppa din boll utan pliktslag. Detta får du exempelvis om du hamnar bredvid ett tillverkat föremål som inte går att flytta på. Det gäller om bollen ligger i området, din stans, det vill säga uppställning med fötterna, störs, eller om din svingrörelse påverkas. Här ser vi ytterligare ett exempel på när du får fridropp. Banpersonalen har i det här fallet markerat ut mark under arbete, MUA, med en blå eller en blå pinne med grön topp. Skillnaden mellan den blå eller en blå pinne med grön topp är att vid blå pinne med grön topp måste du droppa det ur området, och vid blå pinnar kan du även välja att spela på bollen som den ligger. När du får fridropp ska du ta ut närmsta vägen ut, ej närmre hål. Detta kallas för referenspunkt och markeras ut med exempelvis en peg. Och sedan droppa inom en klubblängd. Från knähöjd så att bollen både landar och stannar inom lättnadsområdet. Här ska vi se ett exempel och ett förtydligande på fridropp, som i det här fallet nyttjar för mark under arbete. Jag slår ett slag och hamnar innanför de blå pinnarna som då anger mark under arbete. Jag får flytta på bollen och droppa den. Då ska jag mäta ut referenspunkten, det vill säga närmsta vägen ut, ej närmre hål, och sedan droppa innanför en klubblängd inom lättnadsområdet. Andra exempel där du får lättnad utan plikt är om du ligger på en väg eller sprinklock. Om du hamnar bredvid ett tillverkat föremål som går att flytta på får du inte tillämpa fridropp, utan får istället i regel flytta på föremålet.